Hej allihopa! Det är jag, Anna på VH här igen. Nu står jag här med Heidi, min häst, och hennes hov. Jag har lagt upp den för att jag tänkte visa lite mer tips på hur man kan förebygga strålröta innan det har blivit ett problem. Nu har hon ganska fina strålar och de har hållit sig jättebra trots att det har varit blaskigt och blött och äckligt hela vintern. Jag är jätteglad för det. Men om man har en häst som har, det börjar lukta illa i hoven och man har fått flikiga strålar och man, liksom, man ser att det kanske är på gång och det har varit blött och sådär. Om man är orolig. Om man förebygger med en annan hovlera som, upp med hoven, som heter Arthur. Så jag tänkte visa den nu. Om jag får låna din hov lite, Heidi. Så. Man brukar vara ganska tålmodig när jag ska pilla och greja. Man kan börja med att rengöra hoven med solcleanse. Det är spray. Nu har jag inte satt på spray på en stycke. Men man sprayar ner hoven med den, den är antibakteriell. Men jag vill inte ha hoven blöt nu. För den behöver torka innan man ska använda sig av hovledaren Artimod för att behandla. För annars fastnar det inte lika bra. Och nu hovarna är ganska torra. Så jag tänkte jag visar hur jag gör. Så ska jag visa vad jag använder. Först plasthandskar. Som är lite skönt att ha när man kladdar med händerna. Just det, still Heidi. Mina fina rosa handskar. Så. Så här ser burken ut. Jag vet inte om ni ser det. Det är innehållet. Det är alltså en typ av lera som gör konsistensen här. Och så innehåller det zink. Och den har en väldigt antibakteriell effekt. Nu får du ha lite tålamod med den här, Heidi. Heidi är en ganska stel häst. Som inte tycker om att låna ut sina bakben alltid. Jag lägger alltså en tjock sträng med, eller en klutt, i hela mittstrålfåran så här. Eller sidostrålfårorna. Och sen tar jag lite i mittstrålfåran också. Så att det liksom fyller ut hela den här. Hon har ganska djupa mittstrålfåror i min häst. Så att jag ser till att ordentligt. En gång till får du lyfta i det. Kom. Vi är inte riktigt klara. Så. Nu ska vi se om det syns. Still Heidi. Svansen alltid i vägen. Oj. Så här ser det ut. Hur svårt som helst att filma om man är en person, men nu kanske det syns att det är liksom Artimod kladd nu över hela hoven. Nu får hon vila lite och hon har stått ganska länge. Hon har inte jättebra tålamod ibland när hon är lite stel. Jag hoppas att det förklarade i alla fall lite grann hur man kan göra för att förebygga strålröta med Artimod. Och den finns att köpa på VHs hemsida tillsammans med de andra produkterna. Hovstaff har jag ju visat i en annan video lite längre tillbaka. Och det är ett bra medel om hästen har djupa mittstrålfåror så att liksom det blir en ficka. Då funkar inte Artimod så bra för att det rinner ut ganska fort då. Och det här
Leran sitter ju kvar lika länge som liksom vilken annan lera som helst i hoven. Jag menar, om hon har den här leran, hovleran Artemud, hon har den i hoven. Och jag låter henne gå in i boxen, trampa in lite spån i hoven. Och sen går ut på morgonen, jag kratsar inte hovarna och går ut i hagen och hon trampar runt i jord och lera. Då packar ju liksom den andra leran och jorden packar in sig under hoven också. Och längst in kommer liksom Artemud-leran att sitta kvar längst ner i strålfårorna. Såvida inte hon springer omkring på typ grus eller vattenpölar och så, för då liksom löser det upp sig och det är liksom, då kratsar det lite grann ur hoven på allt. Men om hon får gå med Artemuden längst in och sen trampa upp som typ en jordkaka in i hoven, då liksom ligger Artemuden där och skyddar hoven från att komma i kontakt med bakterierna ifrån marken och så. För den liksom har en, ligger som en, vad ska man säga, barriär emellan. Hoppas ni förstår hur jag menar. Det är inte lätt att förklara så här alltid. Så det var ett av mina stalltips idag. På återseende, förhoppningsvis snart igen, med fler tips från mig. Ha det gött! Hejdå!